Hej och välkomna till Fjäråsbräcka naturreservat i Hallands län, strax utanför Kungsbacka. Och jag befinner mig just nu på Ljungheden här och tar en liten promenad här för att testa lite utrustning. Ja, jag måste ju säga att det är ju helt fantastiskt vackert här. Och här har ju många mer med mig kört både Pota och Flora och Fauna och njutit utav naturen. Och de sista veckorna har jag klurat lite grann på hur jag ska optimera min handapparat eller om jag ska köpa en ny. Ja, jag har tröttnat lite grann på handapparaten. Men beror det på handapparaten i sig eller att jag behöver optimera mina tillbehör lite bättre? Ja, det tänkte jag att vi skulle prata om i den här filmen. Jag har då skaffat för utrustning för att optimera mitt användande av min handapparat. Ja, faktiskt det första problemet som jag tyckte att jag hade, det var att jag inte hittade laddare när jag väl skulle ha den. Ja, den låg ju alltid i mina amatörradiolådor, men de är ganska fulla med många saker, minst sagt. Så jag skaffade mig en liten bra värderad väska på Amazon.se för ett par 100 kronor som ger ett bra skydd och är tålig. Den heter Delicon, länk i beskrivningen nedan. Här finns det mesh pocket, avskiljningsvägg med lite meshfickor här med. Och här i får jag plats med handapparat, laddare, extra batterier. Och det är väl alltid bra att ha allting på ett ställe. Så att man säkert hittar den när man ska använda den. Och så det tyckte jag var riktigt lyckat. Efter att ha skaffat mig en väska så börjar jag också fundera på det här med laddning. För det är ett återkommande bekymmer tycker jag att man inte har grejerna laddade. Så jag skaffade mig en bordsladdare. Ja, det följer ju alltid med en nätel när man köper handapparaterna, åtminstone för det mesta. Och förr så hade man ju nästan alltid ett ställ att stoppa handapparaten i för snabbladdning, men det behövs ju oftast inte regel idag. Men det är väldigt smidigt att ha ett laddställ. Ha den på sitt skrivbord i sitt radioschack. Så att när man kommer hem från sin aktivering att man stoppar i handapparaten där i så att den snart är laddad igen och redo att använda. Så det måste jag verkligen säga, det var en riktigt höjdare. Sen har vi det här med batterier. Att oftast har man ju ett batteri. Och det här batteriet håller ungefär 12 timmar till efter 5 dagar i bästa fall. Om man inte gör någonting med det börjar man greja. Man har på RS, GPS och så vidare. Och då är vi nere på kanske 7-8 timmar och ibland mindre beroende på hur man använt sin radio. Så att det är bra att skaffa sig flera batterier. Så jag skaffade mig 2 extra batterier och det visar sig vara väldigt bra. Och det här laddstället fungerar ju så att man också kan ladda sina lösa batterier utan att ha dem i radion. Och det tycker jag är ju väldigt smidigt. Någonting som jag alltid använt till mina handapparater, det är en monofon. Och jag plockar fram den ur byrålådan och sätter fast den här på min nya bröstficka. Och det här är ju riktigt bra. Ja, då har du högtalare, du har mikrofon, allting i ett och det är enkelt att ta det till örat. Och brukar ofta ha lite bättre ljud i de här också. Det tycker jag är ett väldigt bra tillbehör. Har du inte ett fodral till en handapparat så måste jag verkligen rekommendera det. För det är ju ett bättre skydd om man nu skulle tappa den, vilket händer förstås. Och nu är det väl första gången i min amatörradiohistoria som jag har klippt sönder på sidan här för att få kunna fästa helt enkelt monofon och batteriladdare och så vidare. Så det tycker jag är bra att man helt enkelt kan göra det utan att ta fodralet. Alltså helt enkelt när man är ute portabelt. Ja, vad mer? Ja, vi har ju det här med antenner. Många gånger så använder man sin originalantenn. De är ju lite styvare oftast. Och ibland så åker de på sig lite smällar och blir lite snea. Så nu åkte jag och inhandlade den här Diamond SRH36. Och den är ju väldigt flexibel. Och det här kändes som en toppenköp faktiskt. Och det är då lite längre. Jag har ju haft såna här i den här längden som är lite hårdare. Men när man ska ha den så här på bröstfickan kanske ute och cykla och sådär. Så blir det ju kanske att den slår i ansiktet. Men den här kan man ju på ett enkelt sätt ta och böja också.
och fästa så är det bröstfickan, eller hur man nu fäster den, sin utrustning. Och givetvis ett fäste bak så man kan fästa den på sin utrustning. Det tycker jag att man ska ha. Ja, vad mer? Jag tycker att det här med förvaring var ett problem. Så jag skaffade mig den här nya bröstfickan från Savotta. Den har ju nyss kommit på marknaden och har ju blivit omåttligt populär, så den är ju nästan slutsåld överallt. Och jag har ju använt bröstficka tidigare, men jag gillar ju Savotta och den här otroliga robusta kvaliteten. Och den ger väldigt mycket luft och rymmer mycket och påminner om Savotta Ascari midjebälte. I stort sett en kopia, fast de har krympt den lite grann. Men vi ska följa upp den här midjeväskan eller bröstfickan i en annan film. Spännband. Har jag fäst en extra antenn. Ja, jag har ju haft den här långa antennen. Och det är ju inte så dumt att ha en lång whip-antenn så här till handapparaten om man nu verkligen behöver nå lite längre helt enkelt. Repeatern lite längre bort, digipiten lite längre bort för APRS, och varför inte ha med sig en sån här antenn till sin portabelutrustning. Ja, den har jag tyckt var väldigt bra sedan jag köpte den. Så den har nu fått en fin plats här på bröstfickan. Ja, nu tänker jag att jag ska öppna bröstfickan och visa vad jag har här i. Och ja, den här är riktigt nice för att den kan man öppna upp lite grann, inte ända ner. Det gör att man kommer att behålla allting här i. Det trillar inte ut. Och här har jag nu då ett extra batteri. Så att man enkelt kan byta när man är ute. Det tycker jag är toppen. Och jag har också skaffat mig en powerbank som klarar PD-laddning. Det vill säga att den här kan man köra till exempel med en mindre portabelstation. Kring 5, 10, 15 watt. Och jag vet radioamatörer som har använt den här till sin FX4 CR även på 20 watt SSB. Jag har inte provat det än, men ser verkligen fram emot detta. 10 000 mA och kan man då med rätt kabel då få ut rätt voltstyrka och driva sin portabelstation till exempel. Men jag har skaffat mig här nu då en kabel som jag ska använda då för att ladda batteriet helt enkelt. Och den här kabeln har klarat 12 volt och jag har då rätt kontakt här i och kan helt enkelt ansluta den här till mitt powerbank och till handapparaten och få lite extra hjälp så att säga. Så det är väldigt smidigt faktiskt att använda en powerbank. Givetvis är det väldigt smidigt att ha en cigarettladdare i bilen så att man kan ladda när man kör. Och att man kanske också har en sladd som är anpassad för Energy Powerpole. Så att man kan ladda sin handapparat via ett batteri när man är ute på field days och så vidare. Men någonting som jag har funderat mycket på när jag skulle fundera på att byta eller skaffa mig en ny handapparat, det var det här med digitala moder. Att jag vill använda fler digitala moder. Ja, vi har ju en hel del sådana nu. Jag använder mest Wise X, men har ju tidigare använt D-Star och DMR och så vidare. Ja, det finns ju så mycket roligt att upptäcka i våran hobby. Och jag vill göra det mer och inte bara vara aktiv på Wise X. Men då finns det ju någonting som heter OpenSpot. Ja, det är en produkt som kommer ifrån Shark RF i Estonia och är en riktigt naggande god liten pryl. Och det här är OpenSpot 4 Pro och ja, det här kan man helt enkelt då ansluta till sitt mobila bredband eller hemma till sitt wifi och koppla upp sig mot hela världen. Och i mitt fall så är det inte bara mot Wise X utan jag kan ansluta från min handapparat eller min Yaesu FDM 510 hemma till Wise X, men välja koppla ut mig till DMR, D-Star och så vidare. Och kan då köra olika crossvarianter. Så det här var ju riktigt trevligt. Så att igår så kopplade jag upp mig till en XLR-nod heter det väl. Helt enkelt till D-Star via Wise X. Och det gjorde ju då OpenSpot möjligt. Så jag valde istället för att skaffa fler handapparater, skaffa mig en OpenSpot 4 Pro. Ja, nu har jag bara haft den här på dagar, men det känns ju som faktiskt en riktigt bra köp. Och jag förstår inte riktigt varför jag har väntat så länge. Ja, den kostar ju en slant.
Men den är billigare än Mic, som är en liten handapparat kan man säga. Som man kopplar upp sig mot nätet mot ännu fler noder faktiskt, både till Allstar och Swixlink och så vidare. Men man vet ju aldrig, det kanske kommer också även till den här. Men jag kände att det här blev ju riktigt bra. Och ja, den här klarar ju då 30 timmars drift enligt Shark RF. Beror ju på givetvis hur mycket man använder den här och så vidare. Men det tyder ju ändå på, om jag skulle säga hålla 15 timmar, så är det ganska bra. Och ja, man får ju med en USB-C kabel här, och ja, har man då med sig sin powerbank så kan man ju förstås då ladda denna, och denna ansluten i sin bröstficka eller ryggsäck, eller lämna den i bilen, eller hur man nu tänker. Ja, det är ju väldigt käckt att ha med sig en sån här när man är ute och kör på semestern. Att alltid från sin mobilstation vara aktiv även med kamraterna på olika digitala länkar, reflektorer och så vidare. Ja, så OpenSpot blev det istället för fler handapparater. Ja, jag känner mig verkligen nöjd här med min nya handapparat och field setup. Ordning och reda, man hittar allting, det är enkelt att få det laddat. Man kan vara analog, man kan vara digital, man kan sända APRS, laddningsmöjligheter. Ja, riktigt bra. Ja, så jag tror verkligen att jag kommer att använda handapparaten mer nu. Inte bara ute i fältet men också hemma. Tack så mycket för att du tittar. Jag önskar dig allt gott och hoppas vi syns i nästa film. Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray, Highway Ridge, real nice to hear you. You're 5x7 here at the parkover.